Hej! Då har vi kommit fram till den sista delen av procent. Och i den här delen ska jag visa dig hur du ska tänka när vi gör olika lösningar eller olika blandningar. Här har jag två stycken flaskor med ättiksyralösning. Och frågan är, vad blir den nya lösningen om jag blandar 100 ml av flaska A och 350 ml av flaska B? Vad blir procenten ättiksyralösning då? Det vill säga hur många procent är ättiksyralösningen om jag blandar på det sättet? Det skulle ju vara enkelt om jag skulle använda ha samma procent i båda flaskorna, så då är det ju samma fortfarande. Men nu när de består av olika mycket ättiksyralösning så måste jag göra ganska mycket beräkningar. Det vill säga hur mycket ättiksyralösning blir det i den nya blandningen? När du räknar ut procenten så har du ju formeln delen dividerat med hela. Hela i det här fallet är den totala mängden vätska jag har. Och delen är det som frågas efter, jo, hur mycket är ättiksyrans andel? Så jag måste börja med att räkna ut hur mycket ättiksyra får jag. Nå, från flaska A. Den häller jag 100 ml av. Den ser vi här. Flaska A. Den vätskan är 45%. Så hur mycket ättiksyra får jag från den här flaskan när jag häller 100 ml härifrån? Jo. Då börjar jag med att... Jag ska inte börja så där. Jag ska skriva 45% är lika med 0,45. Och så tar vi 0,45 gånger 100 milliliter. Kom ihåg att ta enheter med. Och det här blir ju 45 milliliter. Så när jag häller 100 milliliter härifrån så kommer 45 milliliter av det att vara ättiksyra. Och resten då lösningsmedel, oftast vatten. Sen har jag den andra flaskan. Av B-flaskan så häller jag 350 milliliter. Och den består till 20% av ättiksyra. Så B, 20%, det är 0,20. Och så har jag 0,20 gånger mängden som jag häller, jo, 350. Som blir 70 milliliter. Så när jag häller 350 milliliter från den här flaskan så får jag 70 milliliter ättiksyra. Och resten är vatten. Delen är hur mycket ättiksyra har jag totalt. Så totalt finns det från flaska A så kommer det 45 ml och från flaska B så kommer det 70 ml. Alltså totalt 115 ml. Och av lösningen finns det totalt. Har jag först häller jag från flaska A 100 ml och från flaska B 350 ml. Alltså totalt häller jag ut 450 ml i min nya lösning. Har jag den mängden. Så frågan är, hur många procent är ättiksyra? Alltså vad är 115 ml av 450? Alltså 115 ml dividerat med 450. Igen, kom ihåg enheten. Slår jag in här på räknemaskinen får jag 0,2 och det här avrundar jag till ungefär 26%. Så min nya lösning innehåller 26% ättiksyra.